så upptäckte Bert 19-årige Magnus. Skaraborg Bert Karlsson upptäckte Magnus Karlsson när han var 19 år. En fantastiskt mångsidig artist och allt man gjorde med honom blev oftast väldigt bra, säger Bert till tidningen. När gruppen dök upp på kontoret i Skara var det precis vad skivbolagsdirektören letat efter, en poppiga dansbandsvariant. Dessutom hade jag en bra låt liggande, där vi ännu inte hittat någon artist och den fick Barbados. Det blev en hit direkt, konstaterar Karlsson. I 25 år har han levererat otaliga hits från scenen. Vi hade ibland lite diskussioner om låtvalet, men vi brukade kunna komma överens. Men så här i efterhand får jag väl erkänna att han ibland hade rätt, fortsätter Bert. Relaterat, 25 år på scenen med Magnus. Den senaste låten som blev riktigt stor var Melodifestivalbidraget Gamla stan från 2015. Och nu är det alltså dags att göra en fasta summering av karriären med en stor show. Jag tycker att det är sjukt att han ännu inte varit med i Så mycket bättre, då hade folk fått se hur många bra låtar Magnus verkligen levererat. I årets upplaga med Charlotte Perrelli märks det att hon inte har så många hits. Lurade in låt. Ett annat av Magnus mer framgångsrika melodifestivalbidrag är Se mig. Den fick jag faktiskt fuska in. Den kom precis när sångaren hade kommit ut med sin homosexualitet och på tåget upp till Stockholm fick jag Janne Ingeryd att plocka in den. Det året vann Roger Pontare, Barbados och Friends delade på andra platsen. Vad är Magnus Karlssons styrkor? Att han verkligen vågar stå för sina. Det finns exempel på artister som inte ens velat att med sin vinnarlåt på den nya skivan. Sådan är definitivt inte Magnus.